the United States and tore and shit. Useless. För mycket halvfest nu. Mycket sprit. Dricker bara vatten. Är det någonting man kan se fram emot på tour så här? Hotellfrukostar är fantastiska. Det är bara för man alltid är så jävla hungrig. Ja, man vill bara gå upp och gå och kolla vad de har. Liksom. Det tycker jag är gött. Mr. Bilen är för fan inte på. Ja, det går. Ja. Hur långt är vi kvar nu då? 30 minuter eller någonting? Tänk på dill nu. So you can fuck yourself!
All dressed up. Ge han råd hur man ska spy. Jag kan inte bara luft. Touring metal band in their natural habitat. Skulle man ju ha tvättat lite här egentligen. Thank you.
Jävligt. Freeze så som du står nu då, även. Falner och hardfest. Hardfest. Det är hardfest också. Hardfest. Annars hörs vi. Ja, yes. Ja. Nej. Sen är det inte. Vad är det som händer? Den här hit som åker. Vill den här som får. Någonstans är man ju. Någonstans i södern. David. Kalle. Jag är så hungrig så jag skulle kunna äta en hel häst. Så en hel? Ja, eller vad som helst, jag är hungrig. Någon som börjar bli hungrig, ja? Nej, jag... Ja, vi kan väl stanna. Det tog ju en bit. We'll be right back.
then the mighty headliner of this tour, fucking Bane of Maya! Inöver. Ska du ha? Jag röker inte. Jag kan ta en. Vart är vi nu då? Säffle. Du. Säffle metalfest. Kalle. Fick du med fingret? Jag är på film nu. Very Hollywood. Hetsvifi. Jag går till det här landet. I drank what? I didn't. You see that? Yes. So we made around. So we made around. Adel.
vi San Diego då. So, yeah. Bilder? Briller. Briller, nej. Du kanske vill ha ett par brillor? Ja, men jävla. So this is our first time in the States. We've been for 2 weeks so far. It's been great. We're trying to enjoy your food culture. What the fuck?
armen. Greece or something. Hade fått en helikopter pelikanen. Shut up, tutor. Tutor. Flesker loader. Sylvester. Why'd you have to go so close to the cacti? Because I wanted to see it. There I was trying to teach you something about the world, and who steps into it? This guy. Thanks, doctor. Thank you.
fucking tour diary, man. Jag vet inte, vet jag, vad gör man om man är på tour? Säger ju det. Jabbar. Ja. Är det kåt, Johan? Yeah, we're going on this bridge there. On this bridge? I think so. Cool. Or maybe not. Just a bridge. I gotta go. I would admit you are right, but then we would be both wrong. And there's the No, there's not the ocean. Exotisch. Get in the car, quick! Ja, det blir ingen cigarr på det här, grabbar. You should have started all running. Give me... Give me... Yeah, shizzle. Autoschlüssel. Ja, Autoschlüssel! Patrick! Är du kåt? Jävligt kåt. Patrick, you're driving tonight. I'm not. You are. David is drunk, he's lying on the floor inside. Yeah. Well, too bad. Guess who's paying a taxi then? Not this guy. No, you're paying a cabsy. So hey, North Lane wanna go to Memphis instead of Nashville. Are you guys down? No. Who? Ja, men jag sitter och spelar in. Ja, jag vet. Ja, vad skit vill jag i. Kolla hur det ser ut. Do what I fucking want, dude. You're mixing up a drink, yo. Do you need a mug? I haven't started playing. Patrick, are you Skyping with yourself? Så har jag brightnessen på videon och redigerar igång och säger allt. Nej. Vill du ha en lätt bira, eller? Ja. Nej, lätt bira. Jag vill ha en stark. Snart ska vi hem. Klassisk jävla utfyllnadsscens ljud, det är sån där pip. Så bara filmar någon som tittar på någonting som...